Hei og velkommen til kapittel 3 i matterekke 8. Det handler om algebra. Og algebra pratar vi mycket om uttryck och pratar vi mycket om bokstäver. Det är bara tal vi pratar om. Vi ska prata om bokstäver istället. Målet för det här kapitlet kan du läsa här, men jag läser åt dig. När du har arbetat med det här kapitlet ska du kunna skriva ett uttryck. Beräkna värdet av ett uttryck. Tolka uttryck. Förenkla uttryck. Skrivna med parenteser. Läsa olika typer av ekvationer. Lösa problem med hjälp av ekvationer. Skriva uttryck för geometriska mönster. Och det finns, kanske ni har märkt det redan, det finns olika ord som, kanske det inte är så lätt att förstå. Så vi har matteord här. Uttryck, vad är det? Ja, ansiktsuttryck kanske eller sånt. Så det är exakt samma princip där, men vi har också uttryck på svenska språket som, vi använder fraser till exempel. I princip lika, men det är på matematiska språk då vi pratar om. Variabel, vad är det för någonting? Ekvation, obekant, prövning. Det är den som matteord som ni måste kunna i det här kapitlet. Ska vi kolla om jag har några till som vi kan. Det här är några om de talgatorna. Som ni kan göra. Tänk på ett tal, dubbla talet och sen allting där. Och så kan man tillka varför resultaten blir som det blir. Det kan man fundera på det. Det är jättebra att göra det tillsammans med era klasskamrater. Men den som jag går igenom senare handlar om uttryck och variabler. Så häng med i den här då också, kapitel 3 i Matte Direkt 8.